Och sen så fick ni ju ett ofrivilligt avbrott där i slutminuterna. Du var nere och försökte mana publiken. Vad ville du med det budskapet? Nej, vi ville ju inte ha något avbrott där, för det var ju bara 5 minuter kvar och vi kände att vi hade bra kontroll på matchen, så vi var inte intresserade av att det skulle bli något avbrott där, så att vi försökte få dem att lugna ner sig så att vi kunde spela en poäng till Blåvitt. Hur störande är det då att det kommer ett sånt här avbrott? Ja, det är klart att det är ju störande. Det kan ju vara olika. Det är situationsanpassat vilket lag som eventuellt kan tjäna eller missgynnas av det. Rent generellt är det tråkigt när det blir den typen av avbrott, såklart. Kommentar till det Jörgen Lennartsson säger om avbrottet. Nej, men jag blev lite beklämd att vi har en allsvensk tränare som inte kan ta tydliga avstånd och säga att det här är för jävligt. Vad fan håller de på med? Ja, förlåt att jag svär, men jag blev faktiskt lite upprörd att han pratade om att det var olägligt avbrott för vi hade poängen. De kastar eld. Visst, Hammarby började, men Göteborg kastade tillbaka. Där måste man som klubbföreträdare kliva fram och säga vad man tycker. Mm. Var det korrekt att matchen återupptogs mot bakgrund av att vi sitter här? Vi är ju inte på arenan, men ska man återuppta en match i det här läget när det alltså kastats brinnande, någonting brinnande, troligen en bengal, mellan läktarsektioner? In bland folk alltså? Nej, det låter ju egentligen bisarrt att man fortsätter spela, men samtidigt det är ju så många fler som drabbas om man inte spelar, och där måste man ändå lita på att myndigheter och domare gör den bedömningen. Nu, vi har inte hela bilden, men jag kan tycka just att matcher ska till varje pris fullföljas. Och, så jag tycker det är väldigt bra att man inte avbryter det. Jag förstår att vad är det som säger att inte det här kan ske igen och att det då skulle kunna bli en ännu allvarligare konsekvens. Men jag är glad och tycker att det är bra att matchen fullföljs. Sen tycker jag att det är på sin plats att Lennartsson och andra gör tydligare markeringar. Jag tycker en markering han gör i sig att gå ut där och lugna på matchen sin egen och lugna, det tycker jag är jättebra. Och det får han gärna följa upp med ett tydligare ställningstagande i den här intervjun också. Vi såg ju också hur det samarbetades mellan Kendi Bekaisioglu och IFK Göteborgs klubb. Direktörer stod sida vid sida för att ute och lugna det hela. Så det, och det är ju jättebra när de tar det. Jag menar, det är ju jättebra att Jörgen Lennartsson gör det. Men när han förklarar varför han gör det så säger han vi vill inte ha ett avbrott just det här i den matchen. Jag menar, vad skulle han sagt om någon hade blivit allvarligt skadad? Det kanske någon har kanske blivit skadad, jag känner inte till. Men liksom, det blir ändå lite fel när han inte är tydligare.